Hej, James heter jag från Artisan Glass i Dalsland. Vi har haft en samarbete med Gunnebo Slott i måndag. Vi har kommit fram med ett produkt som vi kallar på Hyperbox, som är ekologisk pintglass. Och det var så att Gunnebo försökte hitta en bra ekologisk pintglass till deras café, men de hittade ingenting. Så har vi utvecklat en ren och säsongs typisk produkt till dem som är gjort med, i det här fallet, svartvinbär med mynta, smaksatt med mynta. Och då är det hel frukt som vi använder, inte bara ljus. Då får du alla näring och alla vitaminer och sånt som finns i bären. Och ja, så det är kravmärkt, ekologiskt. Och också vi använder en nedbrytbar kompostbar förpackning. Och det är väldigt miljövänligt.